Hej, jag heter Felix Herngren. Jag jobbar med film och tv och jag har jobbat ungefär 20 år i filmbranschen. Under den tiden så har jag fått lite koll på min jobbsituation, men det är otroligt viktigt att ni som är unga också har det. Och det gäller i princip vilken bransch ni än ska in i. När man är ung och jobbsugen, då är det lätt att man glömmer bort de här sakerna som faktiskt är ens rättigheter. Som är anställningsavtal där det regleras arbetstider och lön och allt sånt där. Och jag tror att många ungdomar idag är ganska blåögda. Så jag har gjort en liten test. Jag har satt ut en annons i tidningen där jag söker produktionsassistent till mitt filmbolag som jag jobbar på. Och så ska jag se lite hur långt man kan tänja på gränserna. Och så har jag gömt några dolda kameror här bakom. Och så ska ni få vara med och tjuvkika på de här intervjuerna. Hallå, tjena. Hej Felix. Arman. Hej, välkommen. Du kan sitta på andra sidan där. Gå runt. Tog du bussen hit eller? Va? Tog du bussen hit eller? Nej, jag tog tåg. Okej. Okay. Ja. Gick det bra? Ja. Du har fyllt i lite här. Armand, ja, vad kul. Du är 17. Ja. Mm. Ska vi se. Utbildning, teater och dans. Mm. Du, hur är det? Gillar du barn och sådär eller? Mm. Gör du? Mm. Ja, bra. Schysst. Har du småsyskon och så, eller? Nej, jag är ensam. Ensam, mm. Okej. Okay. Men har du haft hand om barn förut och sådär? Jag brukar vara barnvakt ibland. Okej, okay, skitbra. Ja. Så, för jag tänkte, det är lite hämta på dagis och sådär ibland också. Va? Nej, men jag har ju 3 barn själv. Okej. Okay. Och då kan det vara lite bra om du har möjlighet att hämta dem på dagis och sådär, om jag måste jobba över. Jag? Du, ja. Ah, okay. Ja, du ska, eller vill du söka jobb här? Eller ska tänkte du sitta och fika här? Eller? Nej, men ja, visst. Nej. Okay. Så det är, alltså, det är privata uppgifter också? Ja, eller privat. Det är liksom, jag kan säga välkommen till filmbranschen. Tänk dig själv om du står 100 pers med kamera och grejer. Så du är regisserare och du hjälper till. Och så säger nu ska jag hämta barnen på dagis. Ni kan väl filma på själva? Tror du att det funkar så? Nej, jag har faktiskt aldrig jobbat med film. Så därför vet jag inte. Nej, jag känner lite det. Jag har aldrig hört om det, så du har inte därför det? Är jag förvånad. Ja, jo, jag förstår det. Det är mycket som är nytt för dig. Du kommer inte få börja framför kameran, utan du börjar bakom kameran. Ja, jo. Mm. Ja, långt bakom kameran. Koka kaffe och fixa och grejer. Jaha. Ja. Ja. Men, ärligt, ja. Hallå. Ja, flytta hit. Du ska kunna vara produktionsassistent. Du ska kunna komma hit, öppna på morgon, kopiera grejer, rita storyboards, hämta mina unga på dagis någon gång. Han som är vd till exempel, Lasse, han började koka kaffe här ute. För det var ju några år sedan, men han sprang som fan här och jobbade på. Liksom. Koka kaffe, kanske hämta bilen, åka och tvätta bilen, tanka bilen. Okej, så han började med kaffe och sen så... Ja, absolut. Ja. Man måste ju börja någonstans liksom. Precis, du har helt rätt inställning. Åka kanske till bolaget, köpa någonting. Du är inte 20 än? Nej. Ja, då skiter vi det. Jag har ju haft hand om Roy Anderssons ungar och Stellan Skarsgårds ungar och när de var små. Och sådär. Ja, ja. Så man byter lite runt sådär. Ja, ja. Får man bra kontakter också. Manus, svar i telefonen. Hur länge ska jag hålla på att rabbla innan du säger ja, det låter skitkul. Hur menar du nu? Nej, jag vet inte. Det känns inte riktigt som att det är en arbetsuppgift så kanske... just den här tjänsten som jag söker. Men vem är det som söker jobb här? Är det du eller jag? Det är jag, förlåt. Ja, exakt. Lite så är det, va? Mm. Jag vill inte vara otrevlig, men jag tycker att det är lite bra om du är lite lyhörd i början och inte sitter och som ställer massa konstiga krav. Liksom. Du kan väl ta fram om du har en kravlista? Har du önskelista till jultomten i samma ficka, eller? Nej, det kanske inte riktigt har. Men... Nej, är du morgonmänniska eller kvällsmänniska? Jag är nog mer morgonmänniska, tror jag, i så fall. Bara morgonmänniska? Ja. Eller hur menar du? Vilka arbetstider har man? Nej, eller? Men det bästa hade ju varit om du var både morgonmänniska och kvällsmänniska. Vi jobbar ju liksom från väldigt tidig morgon till väldigt sen kväll. Sen skulle jag gärna vilja att du är här riktigt tidigt på morgon. Ja. Kanske vid 5 och öppnar. Larmar av och sådär. Okay. Funkar det? Ja. Och sen att du kanske är kvar här till sist av alla vid 10 på kvällen. Mm. Känns det okej, eller? Ja, jag är ganska så morgontrött. Aj då. Ja, det var inte så bra. Du är här jämt. Okej. Okay. Du kommer först, går sist.
Man kan ju inte filma Spybar klockan 9 på förmiddagen och tro att det ser ut som natt liksom. Ja, det förstår jag. Men det är liksom inom ramen för arbetsuppgifter där det går övertidsersättning och så ingår. Nej, inte riktigt när man är... Vadå, har du jobbat, hur länge har du jobbat? 20 år eller? Släpp det här med tider nu. Hur många filmer tror du skulle bli bra om man tänkte så? Nu ska jag gå, nu är klockan 5 liksom. Skitbra hörru. Vad har du för... Har du några lönekrav eller något sånt där? Som du har tänkt på med lön? Alltså jag har inte tänkt på det så mycket. Det är, liksom, det är första gången jag söker ett riktigt jobb. Så liksom, det är upp till dig faktiskt. Ja. Men jag bara undrar hur det går liksom, om man får så här ett avtal då? Avtal? Nej. Nej, det är, alltså, det är bra att du tar upp det faktiskt. För att avtal är ju inte smart. Okej. Okay. Ponera att du skriver ett avtal med mig. Vi skriver på bla bla bla. Du signar under. Då sitter du fast kanske ett år här. Och sen ringer de om 2 veckor och säger så här, fan vad cool han är den där man. Kan inte han bli programledare här för något skönt program? Och då sitter du fast i mitt avtal. Och då säger du så här, Felix kan inte jag få vara programledare här på det andra stället? Nej men du har ju ett avtal här, hallå, kolla du. Här ska du sitta ett år till. Tror du Chantironi har fast anställning någonstans? Tror du Micke Persbrandt har fast anställning? Tror du Kjell Sundvall har fast anställning? Tror du jag har fast anställning? Vi var i Los Angeles förra året. Då hade jag med mig 2 produktionsassistenter. De hade så jävla kul. Vi åkte upp till Harvey Keitel och satt i hans villa där uppe och drack massa gott vin och grejer. Och han berättade för de här assistenterna precis hur det funkar och allting. Och vi hyrde en sån här en cab och fräste runt där. Det var så jävligt mysigt. Det var kul. Ja, det är jävligt kul. Ja, det säger du inte nej till. Nej, absolut inte. Då så, håll inte på att snacka om avtal i så fall. Men är inte det bevisat att jag får typ lön? Alltså själva avtalet. Hur menar du nu? Jag skriver men se ut som någon som blåser. Nej. Alltså inte det snubbar, liksom. Jag menar, men alltså... Nej. Jag hade tänkt att börja flytta hemifrån och sådär när man har fixat jobb. Men du bor hemma nu eller? Ja, jag bor hemma nu. Okej, men fortsätt med det i så fall tycker jag. Är det ingen fast lön eller? Nej, eller fast och fast. Det är ju fast lön så tillvida att jag ger dig då och då. Vi gjorde en reklamfilm här för inte så länge sedan med, vad heter det, för cyklar. Är du sugen på en cykel? Ja. Det var väl schysst. Ja. Skitbra. Då kanske du får... Men vadå, hur tänker du då att du ska betala ut min lön i en cykel, eller? Ja. Men jag bara säger, du får vara beredd på att du börjar långt här borta och jobbar gratis. Här börjar man tjäna pengar. Och här borta står en hel bytta med guld. Jo, jaha. Men pengar... Börjar du jobba i en korvkiosk, då har du pengar här borta. Men det står ingen guldbytta här borta. Utan det står en kokt korv med lite senap på där borta. Ja, vad känns roligast? Ja, byta med guld. Jag äter inte kött. Du äter inte kött? Nej. Ja, då ska du skita i varmkorven. Och jag tycker det är tråkigt med när jag kommer hit liksom kids som jag säger så här, visst, jag tar med an ungarna i samhället liksom. Och vad gör de? De kommer hit och bara ställer massa krav liksom. Jag vill ha betalt, jag vill ha fast anställning, ge mig rättigheter. Här är liksom... Det här är en jävligt kul arbetsplats. Hanna, 16 år. Stockholm. Och så tidigare jobb. Du har inte gjort ett piss här. Jag kan säga, jag kommer inte ringa henne. Det här är hennes lapp. Så här. Så. Lyssna på musik. Rita. Titta på film. Det är mycket så här latmaskgrejer känns det som. En liten latmask som sitter här. Umgås med vänner, ja. Det är ditt fritidsintresse. Ja, och salsa. Det stryker jag på en gång, för det kommer inte bli tid med på det här stället. Lyssna på musik, leka med mina vänner. Hur gammal är du egentligen? Jag stryker det med en gång, för det blir ingen leka här inte. Fritidsintresse, musik, kompisar, datorer. Kompisar stryker jag här, för det kommer du inte ha. Simhopp stryker jag också, kommer inte hela tid med. Lyssna på musik, det kommer jag ha tid med. Mitt i natten. Nej, men det får ju låta som jag var en liten snorunge. Det är jag ju inte. Men vad sitter du och ser sur ut nu för? Sen ifall det blir en anställning och så att jag är säker på det här. Att jag får min lön och semesterersättning och sånt där. Semesterersättning?
Ja. Det har hon rätt till. Ja, gissa när jag tog semester senast. Från mitt jobb. Fan, vad krånglig du är. Jag menar allvarligt. Du kan inte komma hit och krångla. Du har fan knappt gått ut plugget. Men finns ingen annan... Nej, skitsam. Och du... lön och sånt där, som pengar och sånt sen, det snackar man inte med andra om. Utan det stannar mellan oss. Ja, nu är vi klara. Nu är jag klar med dig. Kul att du tog dig tid. Mm. För det kommer du inte ha mycket av sen. Sköt om dig. Detsamma. Hej på dig. Hej då. Ja, som ni såg här i filmerna så är det lite lätt att man blir överkörd. Även om det här var lite överdrivet så är det inte helt långt ifrån verkligheten ändå. Så det är otroligt viktigt att ni har koll nu när ni ska ut och söka jobb. Och det egentligen är det ganska enkelt. Man ska ha ett anställningsavtal, man ska veta arbetsuppgifter, vilka arbetstider man har, lön, semester och lite andra saker. Men ja, jag önskar er lycka till allihopa. Hej på er. Okej, hörni, det gick jättebra idag. Vad bra ni är. Ni är skitduktiga. Du skickar en faktura sen, va? Eller? Ja. 1500 så, va? Va? Nej, 500 sa du väl? Nej, jag har sagt 1500 hela tiden. Jag har inte hört 1500. Du skickar en faktura på 500. Det här är inget glassjobb, liksom. Jag har inte mer. Absolut. Vi har sagt 1500 sen. Ja, det har inte jag hört. Kom igen nu, vi tar sista här nu. Ta med det där ut också. Bra.